Tjena vänner! Dags för en lastbilsvideo till. Idag ska vi prata om vad det kostar att ta CE. Förra veckan var ju CE. Nu fortsätter vi med CE. Vi kör igång direkt. Nu. Vi går på priserna direkt eftersom ni har sett CE innan. Har ni inte gjort det, gå tillbaka och säg CE. Så får ni veta om all problem och hitta priserna och förstå hur jag har gjort och sånt där. Men jag får ta upp min fusklapp här. Det var svårt. Svårt att hålla och läsa samtidigt. Men som sagt var, du ska ta CE. Du har tagit CE redan. Du måste skriva om ett nytt skriftligt prov. 325-400 kronor. Teorin beror sig lite på. Vissa ingick teorin hela vägen. Vissa får betala en ny period av teori. Du kanske kan klara dig med att bara ha tillgång till elevcentralen, alla frågor. Och plugg teorin själv. Kanske köp en bok. Uppkörning. Kostar lika mycket. 16.50 till 21.45. Om du kör dag eller kväll. Eller helg. Och sen när du ska hyra. Så är det lite dyrare för du ska släpa med det. Så det är 19 till 6.500. Från det billigaste till det dyraste. Du behöver inte om läkarprov och sånt här. Så. Bara fasta kostnader som du måste få se er. 5675 till 15295. Ja, det är så mycket djur och folk som går här runt omkring. Men du kommer inte klara CE utan lektioner. Själva körningen på CE är inte så svårt. Du ska lära dig hur mycket gainar den i kurvor. Hur kör jag rundeller. Korsningar. Men själva körningen är väldigt lik. Så du behöver troligtvis färre lektioner på bara körningen. Kameran flyttar sig. Men lektionerna kostar. Den billigaste hittade var 2909 kronor för 100 minuter. Den dyraste var 3625 för 100 minuter. Och som jag sa innan så är det ju omräknat. De har olika. Jag tar en minutkostnad och sen gångar det med 100. Så om du är riktigt, riktigt jäkla haj och du har backe förut med traktorer med släp och kanske ett back med lastbil och släp. Då kommer du klara det på 3 lektioner. Men då är du riktigt haj. Då kommer du ligga mellan 8 och 7 och 10 och 8. Men ja, som sagt var, det är inte många som klarar. Normalt är du snabb så klarar du kanske på 6 lektioner. Och då blir det 17,5 till 21,7. Men det är inte ovanligt att du behöver fler lektioner. Att du kanske behöver 9 lektioner. Ja, då är det mellan 26 och 32,5. Ni ser, det rullar på fort. Och backningen kan vara stora problem. Och har du inte tillgång till skillster. Då är det inte ovanligt att det finns de som behöver upp till 15 lektioner. Och då är det 43,5 till 54,5. Så gör er undersökning innan. Och se vad det kommer att kosta. Och jag har inte sammanfattat här. Men 50 till 70 000. Nej. $14,000 till $70,000. Beroende på, kan du allting innan, allting är lätt, du kan backa. Jag har inte lagt någon tid på det. Du gör en säkerhetskontroll, backa en gång. Och ja, du är jäkligt duktig. Då är $15,000. Tar du dyraste på allting och behöver jättemycket lektioner. Då är det $70,000. Men tänk på, det här är ingen missad uppkörning. Ingen missad uppskrivning. Ingen extra lektion efter. Så det kan bli ännu dyrare. Själv kommer inte ihåg vad jag hade. Var det kanske 9 lektioner? Jag började mer än de flesta. De flesta tog 2 eller 3 mindre än mig. Det fanns ett par som tog längre och det fanns ett par som inte klarade av det också. Men ja. Men sen får jobba måste ha YKB. Här var det mycket lättare att hitta priser. För det är, det finns exakt. Du ska köra 10 lektioner. Du ska ha 140 timmar teori.
Så alla har mer eller mindre lika. Fast det fanns någon som gjorde fulingar där också och ballade in 5 timmar. Och sen, jag vet inte om man fick lägga 5 privatlektioner på något sätt att räkna. Man kan använda YKB lite grann som övningskörning för C-delen då. Men YKB var mellan 30 000 och 35 000. Där låg det på, ja, av de 8-9 jag tittade på så hade jag väl 6 eller 7 YKB. Och de låg där. Och den kommer du inte undan, den måste ha. Sen när du börjar jobba så kommer du behöva YKB fortbildning. Och titta inte på den innan du har YKB. Oj, där försvinner jag. Utan det är någonting ni gör. Varje 5:e år ska du ha gått 5 dagar eller 35 timmar. Och priserna där skiljer mellan 16, 25 och 2200 per dag. Så det är 8 och 1 till 11 000. Ett par 3 000 är skillnad beroende på var du går. Men ingen jätteskillnad. Och det tar du efter körkortet. Men YKB är innan du får jobba. Så om vi summar ihop allting. 30, 55, 65, runt 65 000 kommer nog de flesta ligga på CIA och YKB. Och sen lägger vi till, ska jag bläddra min bok här. Jag hoppas inte blir sjösjuk av att titta på mig. Vad sa vi där? 45 000 där kanske till för. Det är snittet. Så 100 000 får ett körkort. Det är nog inte speciellt orimligt för en normal person. Och är du supersnabb då kan du komma ner mot 40-50. Och har du svårt att, jag bara räknar upp allt det svåraste du tar, dyraste körskolan tar och du, om allting du missar, en uppkörning, en uppskrivning helt in. Ja, då var priset över 170 000. Och jag vet de som missar 3, 4 och 5 uppkörningar. Jag tänkte vad dyrt det blir. Men nu ramlar jag på. Ni fick lite tumme om vad det kan kosta att ta ett körkort. 100 000 är en cirka plus minus 20-30 000 för normal person. Då får du säga YKB. Vissa ger dig ADR1.ej. Men sen kommer ju alltid det andra. ADR och truckar och sånt. Med ännu mer pengar. Men tack för mig. Hoppas ni har en underbar dag. Hej.